Jag ber om ursäkt för den här frisyren. Jag flög från Umeå i morse och tänkte, Umeå flygplats, nej men där kan man klippa sig. Har vi några norrlänningar med oss? Där har vi en. Ja, själv ensam. Ja, Var kommer ni ifrån, skriktjejer som vill ha med på tv? Vad sa ni? Härnösand! Nej. Härnösand, jag har varit i Härnösand. Det är Sveriges tråkigaste jävla stad. Håll käften, lyssna här nu. Så här ligger det till. Lördagkväll i Härnösand, står på en stängd jävla gågata framför någon igenblockat jävla McDonalds, 30 grader minus. Det är sån här Linkin Park munkjackor som var inne för fan 8 år sedan. Ja, det senaste modet i Härnösand. Va? Helt persad i ansiktet, ser ut som att man ramlar ner för trappen med låda jäddfiskedrag i ansiktet. Står det såna här jävla fjortisbrudar, skengravida, helt uppsvällda, så här prassliga jävla fleece-overaller. Va? Vad har du för jävla framtid? Bli ihop med någon jävla moppemustasch som ska försöka försörja en familj genom att snida någon jävla fällkniv en gång i halvåret och ansöka om olika förbannade EU-bidrag. Va? Där kan du sitta! Stockholm!